Mitt namn är Rebecka Karlsson och idag var första gången som jag provade paracykel. Alltså när jag satte mig i cykeln först så kändes det väldigt vingligt. De första varven var väl lite vingliga, men sen gick det bättre. Att börja trampa på en cykel kändes helt underbart. Det var lite sådär, man kom att tänka på när man var yngre. Det var liksom inte tal om att någon skulle köra runt den på sommarlovet, utan det var cykel man tog överallt. Det här visar ju verkligen att man kan, ja, man kan cykla även om man inte är gåendes längre. Parasportsgemenskapen är helt underbar. Ja, men alla är välkomna oavsett liksom vilken funktionsvariation man har, så är man välkommen. Det viktigaste tycker jag är ju att man rör på sig. Man hittar någonting man tycker är kul. I dagens samhälle så behöver man ju röra på sig för man blir mycket mer stillasittande. Jag skulle rekommendera alla att hålla på med någon idrott. Statistiskt sett så är det ju färre med funktionsnedsättningar som idrottar. Och det vill vi ju egentligen att fler ska göra. Det är en underbar gemenskap och jag rekommenderar verkligen alla till att hålla på med någon sport. För det är helt underbart.